Men hej och välkomna till Dushanbe i Tadzjikistan. Och jag har beställt in väldigt mycket vattenmelod. Det är, jag tror nästan det är deras, det är ju nationalfrukten här idag. Mm. Jag ska se om jag kan hitta hela någonstans i denna video. De är gigantiska. Skillnaden mot våra vattenmeloner vi köper på ICA. I alla fall, vad ska vi göra i videon? Mm. Vi ska äta vattenmelon i 10 minuter. Nej. Vi ska gå runt här i Dushanbe. Kolla vad de har att erbjuda oss. Och svenskar. Så häng med. Nu sitter jag på något som är väldigt populärt. Ett tehus. Man köper mat. Köper man te. Grön te. Så nu avnjuter jag vattenmelon och grön te. Så skål. Vi häng med. Tja! God morgon, eller god lunch. Jag ska försöka beställa lite mat här till mig själv. Jag ska köra en kebab. Ja, det är med språk. Vi får se hur det går. Jag har en bild här på en kebab. Så jag får försöka använda den. Så häng med in. Hello. Can I have this one? Shawarma? Yeah. Yes, Kurini. Yes. Shawarma Kurini. Yeah. Adı? One, yeah. Ja, du ser, det gick jättebra. Ja, då var kebaben avklarad. Ja, kostar 15 kronor. Med en vatten. En liten vatten. Mm. Då man inte pratar språket. Så är det väldigt bra att ta kort på vad man vill ha. Det är lite som man får göra beställningar. Ja, men vi fortsätter vår dag här i... Eller vår, ja, vi, egentligen så väntar vi bara på det här tåget som händer i nästa video. Men jag tänkte väl i den här videon bara, ja, visa runt lite i huvudstaden i Tadzjikistan. Dushanbe tror jag det kallas. Så ja, det blir lite statyer, monument, lite bilder på han presidenten. Det är väl typ där det blir. Så häng med. Kanske träffa några härliga människor också. Men nu är man ju lite mätt. Men mer mat kommer det bli. Det kommer bli mat på kanalen också idag. Mycket mat tror jag, hoppas jag. Och vilka är de populäraste bilmärkena här tror jag? Vad jag har sett så är det... Mercedes är väldigt populärt och Opel, så gammal Opel Kadett. Eller Opel Corsa eller vad det är. Ja,
Opel och Merca tror jag. Det är de populäraste. Men nu så, hello! ja. Men över till något helt annat. Nu ska jag fixa pengar. Ja, pengar ska vi ha. Money, money, money. Och den tog nyss var ett tehus man kan käka på. Det var lite liknande där jag började käka vattenmelon. Men jag vet inte, jag fick ingen feeling där. Fanns inte så jättemycket, kändes lite instängt. Men i alla fall är det typiskt man kan käka här. Men jag ska gå och leta efter något att käka. Har försökt att ta ut pengar, men har inte hittat en enda bankomat som funkar. Så, får se, jag har lite pengar kvar så jag klarar mig nog. Får käka kebab, kostar ju bara 15 kronor. Ja, det är väl lite dilemma. Allt är pengar. Men jag ska ju bara vara här en dag till så jag har typ 250 spänn. Hoppas jag klarar mig. Men fortsätt att följa. Vatten har jag. Finns gratis vatten på vandrarhemmet. Så jag får väl fasta ett dygn. Ja, eller kebabfasta. Bara äta kebab. Men kanske inte blir så mycket mat. Ja, här har du bra. Ja, nu är jag rik igen. Nu är jag kung igen. Hur rolig är jag med de här pengarna? 100 kronor är lika mycket som deras 100 kronor.
Så jag tog ut 500 kronor. Och det var statistiskt exakt samma pengar som exakt samma alltså jag vet inte vad jag ska säga. Tajikistans pengar är värda 100 kronor i Sverige får vi 100 pengar i Tajikistan. Vad det nu är. Så mycket då. Så det ska man inte göra. Det kan man kanske bli rådnad för om man står i bankomat och vi viftar med pengar. Men vad gör man inte för YouTube? Jag tror inte det är... Ja, ja men nu kan vi äta igen. Ja, vad bra. Ja, det här ska vara det lokala bryggeriet. Så jag tänkte gå in och se om man kan få sig en liten öl. Färskt. Det är lite suspekt ut, men vi går in och kollar. No, okej. Okay. No, säger de inte. Hey. Det var nog ingen bara inne. Eller var det inte för turister kanske? Så går det ibland. Nej, det blev ingen där. Nej. Vi var inte välkomna. Så trevliga var de. Ja, men nu går vi och äter istället, tycker jag. Jag blir bara... Ja, men vi ses till mat.